Här är så kallt, iskallt. Snacka strunt, en isbjörn som fryser. En riktig isbjörn fryser aldrig. Ja så, men då är jag ju ingen riktig isbjörn. Var jämrar dig ständigt och jämt. Det blir bara värre och värre från år till år. Men det är ju kallare från år till år. Snick snack, i Alaska är vintern alltid lika kall. Ja, om det inte passar kan du alltid flytta till Sahara. Sahara? Är du inte klok? Där är det för varmt för mig. Alltid är det något fel. Bråkar ni nu igen? Vad är de nu då? Han fryser. Har hört något liknande? Låt honom vara. Han tycker det är kallt. Jag tar med mig en halsduk till dig imorgon så ska du nog inte frysa. En halsduk? Varför skämmer du bort honom? Det är ingen som skämmer bort mig. Har du till exempel någonsin gett mig ett par handskar, va? Men du kan väl inte fånga fisk med handskar på? Förresten, har du något till mig? Inte än. Jag ville vänta tills du och Judy kom. Var är hon förresten? Hon kommer nog snart. Det var något hon skulle prata med Balto om. Ja, det tar nog tid. Jag skulle vilja veta vad de pratar om. Här händer ju aldrig något spännande. Nåja, låt oss börja utan. Jag vill också ha fisk. Jag är utsvulten. Ja, men fånga en då. Det skulle passa dig bra, va? Om jag skulle fånga din mat också. Men det är så kallt här ute. Och vattnet är ännu kallare. Och då kan jag bli förkyld igen. Han är så hopplös. Timbo, ta bort labbarna. Det är Nikos och Judis fisk. Fånga dina egna. Ja, där hör du. Balto säger också att du ska fånga din egen fisk. Bit honom i benet, Balto. Ta det lugnt nu. Här finns så det räcker till alla. Ta du en, Timbu. Det var det värsta jag har hört någonsin. Fråga inte mig efter mer fisk bara. Puh! Tack, Judy. Det var så lite, Timbu. Kom, Nico. Din mamma väntar på fiskarna. Hej då, Balto. Vi ses imorgon. Nico ska ta med en halsduk till mig. Och i övermorgon ska det väl vara stövlar? Det var ingen dum idé. Du är helt otrolig. Jag har lite ögonen på dig. Varför då? Du försöker ställa dig in hos Judy igen. Det är riktigt äckligt att se. Du är bara svärtsjuk. På dig. Jag ska visa Judy vem det är som är den starkaste och klokaste av oss båda. Lägg av, Komo. Lägg av, Balto. Sluta och be om morra åt varandra. Jag tror att det är för att de har för lite att göra. Såna här riktiga sledhundar måste röra på sig. Annars får de konstiga idéer. Jag kan inte minnas att vi någonsin har varit så avskurna från omvärlden under så lång tid. Det senaste gången var för 10 år sedan, vintern 1914. Och som det ser ut nu så tar det säkert 4-5 veckor innan jag kan spänna för hundarna och släden igen. 4-5 veckor? Okej, så länge räcker nog våra förråd. God dag, doktorn. God dag, Matt. Har du tid ett ögonblick, doktorn? Min dotter Mary har feber och ont i halsen. Du anar inte vad grinig hon blir när hon har ont. Ja, sådana är barn alltid när de måste stanna i sängen. Det är hennes eget fel. Håller jag inte ögonen på henne så går hon ut utan vare sig halsduk eller mössa, även om det är svinkallt. Du är inte mycket bättre själv. Det ser väl jag. Jag ska se till henne. Nu när du ändå är här, vad ska vi äta ikväll? Det är okej, doktorn. Jag har förstått att du är inbjuden.
Du kan då ordna det för dig, det må jag säga. God aptit. Och ni två ska träna med mig, så försvinner nog den där stridslusten. Plats! 4 gånger fram och tillbaka. Jag räknar till 3, sen springer ni. Nu ska vi allt se vem av oss som är bäst, va? Just det. 1, 2, 3! Jag håller på att Balto vinner. Jag också. Men jag sa det först. Ja, du får hålla på Komo. Ja, då säger vi det då. Jag håller på Komo. Vad slår vi vad om för någonting då? Om Balto vinner så får jag fisk av dig. Okej, om Komo vinner så får jag fisk av dig, va? Då säger vi så. Komo vann! Bra, Komo! Men du, Balto, kunde allt varit lite snabbare. Sluta nu! Nu går vi hem! Jag ska få fisk av dig. Så, Timbu, hoppa i vattnet. Men jag är alldeles säker på att Komo fuskade. Bra, Komo vann! Hoppa i nu då! Hjälp! Hjälp! En fisk, Timbu. Du ska fånga en fisk till mig. Ska du ställa in dig hos Judy igen, ha? Låt mig vara, jag pratar inte med dig. Komo, var är du? Kom hit. Nåja, nästa gång ska du allt få, du. Larviga skryt, Måns. Har inte Jude och Nico kommit än? Vi hade bestämt träff här. Nej, de har inte dykt upp än. Men de kommer nog snart. Jag har också väntat hela morgonen. Nico ska ju ta min halsduk till mig. Jag behöver den verkligen. Tjo! Robby puttade ner mig i vattnet och nu är jag förkyld. Det var för att han inte ville betala sin spelskuld bara. Det där får ni klara upp själva. Jag vill inte blanda mig i. Jag går och letar efter Judy och Nico. Blev ni av? Alla väntar på er. Vi kommer inte idag. Nico har blivit förkyld och ligger till sängs. Det var synd, men inget att göra åt. Ska jag hämta fisk åt er? Kan du det? Självklart kan jag det, Judy. Där är du, Balto. Skynda dig hem och hämta Matt. Säg att jag måste prata med honom. Men jag har lovat att hämta Nikos fisk. Han är nämligen sjuk. Kan inte komma och hämta Matt? Nu gör du som jag säger, Balto. Uppfattat. Vad är det med er båda? Ni måste sluta bråka med varandra. Kom nu. Kom in, Matt. Är det något fel, doktorn? Det är det verkligen, Matt. Du vet ju redan att hälften av barnen ligger sjuka hemma i sina sängar. Ja, det är klart med sånt hundväder. Så är det varje vinter. Det tänkte jag också först. Men så är det inte i år. Barnen har inte bara blivit förkylda. De har fått difteri. Difteri? Men det är ju livsfarligt. Precis. Och om barnen inte får rätt behandling kommer de troligen att dö av det. Halsen svullnar igen och barnen krävs. Men kan du inte hjälpa dem? Det finns ju medicin mot det, eller? Ja, det gör det. Men difteri är mycket, mycket smittsamt. Och om fler barn blir sjuka så räcker inte den medicin jag har så länge till.
Skynda dig hit, doktorn. Nikos feber har blivit värre och han kan nästan inte få någon luft. Vad var det jag sa, Matt? Jag måste ha mer medicin och den finns bara i Anchorage. Det här ser inte bra ut, Balto. Det är 400 mil till Anchorage. Även om jag spände 10 av hundarna framför släden så skulle vi aldrig ta oss dit. Snön är för djup. Det var som jag fruktade. Nico har också blivit smittad. Kan du åka till Anchorage med släden? Nej, det är omöjligt, doktorn. Vi kommer att sitta fast i snön redan efter några kilometer. När behöver du medicinen? Om 4 dagar. Och det är bara om det inte blir fler smittade. Vad händer när medicinen tar slut? Då kommer de första barnen att dö inom en vecka. Sen dör de en efter en. Det är snällt av dig att besöka oss, Balto. Kom, Nico mår förskräckligt. Judy, hör på. Nico lider av en mycket allvarlig sjukdom. Nej då, Balto. Doktorn har varit här och gett Nico medicin och han mår redan lite bättre. Nej, Judy. Doktorn sa att Nico skulle dö för att medicinen kommer att ta slut. Och nu försöker doktorn och Matt att ta reda på var de kan hitta mer medicin. Följ med! Lugna ner er allesammans. Jag har tillräckligt med medicin nu. Men inte särskilt länge. Matt måste åka till Anchorage med slädhundarna. Ja, lugna er ner er. Ta det lugnt. Matt säger att det är omöjligt att åka till Anchorage med släden och hundarna. Men hundarna kanske kan på egen hand. De vet vägen. De har varit i Anchorage med mig förut. Men Matt, utan dig som förare är det verkligen möjligt. Det är barnens enda chans. Matt har rätt. Vi måste pröva. Vi skickar hundarna till Anchorage. Men bara de snabbaste. Vi ordnar en tävling. De 2 snabbaste skickar vi iväg. Okej. Gott folk, skynda er hem och hämta era hundar. Nå, ska vi slå vad igen, Timbo? Helst inte. Joho! Jag tror jag också har fått diftong eller vad det nu heter. Nej, knäppskalle. Det kan inte isbjörnar få. Men du, törs du verkligen slå vad igen då, va? Självklart gör jag det. Jag håller på Komo den här gången. Då håller jag på att Balto vinner. Är ni klara? Jag räknar till 3, sen går starten. 1, 2, 3! Komo! Balto! Bra, Balto! Bra, Judy! Då är det avgjort. Gott folk, Balto och Judy åker iväg tidigt i morgon mitti. Judy och jag ska nog klara det. Du har visst aldrig tur i spel, va? Simma då! Hjälp! Hjälp! Judy, du får inte åka. Jag vill inte vara ensam kvar. Stanna, Judy. Jag har försökt förklara för honom, men han är helt otröstlig. Snälla, Judy, stanna här. Låt komma och följa med Balto. Jag stannar, Judy. Balto och Komo kan åka. Ta det lugnt, Nico. Om du verkligen vill så stannar jag här. Och Komo var nästan lika snabb som jag. De ska nog klara det. Jag älskar dig, Judy. Ni
hörde, gott folk. Judy stannar hos Mikko och därför tar Balto med Komo. Vi litar på er. Barnens liv hänger på er två nu. Här är breven till läkarna i Anchorage. Ett likadant brev till er båda, om det skulle hända den ena något. Vi hoppas att det inte finns något som kan stoppa er. Ni har högst 3 dagar på er att komma tillbaka. Det klarar ni om ni inte tar någon rast. Ni måste springa hela tiden. Det ska vi nog klara. Och om Balto inte klarar det så gör jag det i varje fall. Så, lycka till. Ni är vårt enda hopp. Ja, tror du de klarar det? Ja, det gör de absolut. Vill du kanske slå vad, eller? Låt mig vara. Jag kommer aldrig mer att slå vad i hela mitt liv. Vänta, Komo. Om vi går ut i så högt tempo klarar vi det aldrig. Ja, jag ska allt visa honom. Det kommer bli jag som hämtar medicinen. Och sen vill Judy inte ens titta på honom mer. Kom nu. Jag tappar andan. Vänta ett ögonblick. Vänta. Så går det. Jag sa ju att du skulle spara på krafterna. Om du inte slutar och gnälla på mig så... Så vadå? Nej, Nico. Balto kommer nog med medicinen. Det måste du tro. Kan du lova mig det? Ja, jag ska försöka. Säger Balto att han ska hämta medicin, då tror jag att han gör det också. Ja, hur är det, doktorn? Hur har barnen det? Dåligt. Mycket dåligt. Jag har precis varit hos Nico. Han står inte att känna igen längre. Jag vet inte, Matt. Tror du Komo och Balto klarar det? Jag vet inte, doktorn. Jag vet verkligen inte. Är det verkligen nödvändigt att behöva springa hela natten, va? Matt sa att vi inte skulle sova. I så fall dör Nico. Kom nu. Varg. Skynda dig, Komo. Jag kan inte höra dem längre. De är borta. De är borta, Balto. Vilken tur. Det var nära att de hade fått tag på oss. Jag orkar inte mer här nu. Inte jag heller. Vi måste nog ta en paus. Där. Vi kan vila lite där borta.
Balto, Balto, vad är det? Ankorach! Vad gör vi nu? Vi väntar. Det kommer säkert någon alldeles strax. Det är helt otroligt. De här slädhundarna tillhör Matt Spencer från Nome. Det ligger 40 mil bort. Titta här. Nödsituation. Vi har en difteriepidemi i Nome. Medicinen är snart slut. Varje sekund är dyrbar. Jag väcker dem genast. Nej, nej. Låt dem sova tills medicinen är klar. De behöver sova. Vakna nu, Balto och Komo. Vakna genast. Det är bra. Hör på nu. Här är medicinen. Jag har gjort det som er doktor där hemma ville. Ett likadant paket till er båda två. Det är ett litet mirakel ifall de klarar det. Så trötta som de är. Och ni får absolut inte lägga er ner och sova på vägen hem, för då fryser ni ihjäl. Så, lycka till båda. Vi kommer inte längre. Vi får vänta tills snöstormen är över, va? Det går inte. Om vi inte fortsätter kommer vi att somna och frysa ihjäl. Och Nico och de andra barnen dör. Jag tror vi vilse. Här har vi aldrig varit förut. Vi måste ta en paus. Jag orkar helt enkelt inte mer. Måtte den fördömda stormen sluta någon gång. Matt, jag måste ha medicinen senast ikväll. Annars är det för sent. Om jag bara kunde göra något. Jag kanske kunde spänna ett par hundar framför släden och leta efter Baltokomo. I den här stormen, det skulle bara vara dumt. Du tar bara livet av dig själv och hundarna. Doktorn, skynda dig. Nico mår mycket dåligt. Jag tror han dör. Jag tror faktiskt jag somnade. Vakna nu, Komo. Vakna, vakna. Jag orkar inte mera. Låt mig få sova. Vi måste iväg. Kom nu. Jag stannar här, Balto. Vi hinner ändå inte fram i tid. Vi kryper ju fram. Det är för sent. Barnen är säkert redan döda, ska du se. Jag vet inte. Kanske du har rätt. Men kanske inte. Kanske lever de ännu. Vill du stanna här, så stanna här. Jag går vidare. Komo! Komo! Klyftan! Vi klarar det! Vi ska bara över klyftan, Komo. Sen är vi framme! Nej, Komo! Nej! Vet du vad, Robby? Jag har lovat mig själv att om barnen blir friska igen så ska jag fånga så mycket fisk som de kan önska sig. Även om vattnet är nog så kallt. Det behöver du inte. Varför inte? För att det snart inte finns några barn mera. Det
Det tror jag inte. Nu fångar jag en extra fin fisk till Nico, så blir han nog frisk igen. Det ska nog hjälpa det. Vem vet? Kanske han inte har helt fel. Fisk, jag menar fisk, det hjälper alltid. Judy, herr Judy, jag har fångat den själv. Den är till Nico. Han behöver säkert något ordentligt att äta. Och Timbo, det var sött av dig. Men mat kan inte hjälpa honom längre. Är han död? Oh. Nej, men doktorn har sagt att om inte Balto och Komo kommer tillbaka ikväll så är det för sent. Och då kommer Nico att dö. Jag går ut och letar efter dem. Jag orkar inte hoppa över klyftan. Jag måste vila mig först. Om du vilar nu så somnar du och fryser ihjäl. Men jag orkar inte mer. Och så är det säkert för sent. Du måste orka. Res dig upp och spring. Se själv, det gick. Det är för sent, Matt. Balto och Komo hinner inte. Det var egentligen omöjligt det vi bad om. De hann nog inte än till Anchorage. Nej, doktorn. De ger inte upp. De är i närheten. Det känner jag på mig. Åh, Matt. Inbillar du dig bara? Inte då. Jag känner mig så rastlös. Nu tar jag släden och möter dem. Jag kör så länge jag orkar. Det är för sent. De känner lukten av något snabbare. Koss, koss, stick iväg, försvinn! Balto, jag visste du skulle klara det. Jag räddade dem från vargarna. Är han död? Det vet jag inte. Vi bär hem honom. Komo, hittade du Komo också? Nej, bara Balto. Vi letar efter honom sen. Nu måste vi ta medicinen till doktorn. Full fart! Här, doktorn. Här är medicinen. Hjälp mig att bära Balto och hämta en massa filtar. Det är möjligt att vi kan rädda honom. Ja då. Jag fryser också och skulle behöva en filt jag med. Men som vanligt tänker ingen på mig. Typiskt. Gudskelov. Alla barnen kommer att klara det. Det var i sista sekunden. Det tar högst 2 veckor innan de springer här utanför igen. Hur är det med Balto? Han sover. Han har förfrusit sig, men han kommer att överleva. Och Komo? Jag vet inte. Jag kör ut strax och letar efter honom. Balto! Duktig hund, Balto! Du ger inte upp så lätt, va? Var är Komo? Lever han? Det gör mig ont, doktorn. Komo var verkligen en fin hund. Det var han.
Jag ska aldrig glömma honom. Nå, Simbu, jag sitter här och väntar. Vad väntar du på? Ditt löfte. Löfte? Jag kan inte minnas något löfte. Men jag kan minnas ett löfte. Alla barnen ska få fisk av dig, nämligen. Men det var ju bara något jag sa ju. Ett löfte är ett löfte. Hjälp! Hjälp!